Vi är jätteglada att skolträffen har kommit till Gotland och att man har sett Gotland som en plats att etablera det här projektet på. Man börjar med lite trevliga samarbetsövningar där man får lära känna varandra. Och det här handlar ju väldigt mycket om att man ska lära känna varandra och våga träffa varandra utanför skolan sen också. Vi har lärt känna varandra och vi har ställt frågor och lekar. Typ så här att man ska lita på varandra och ramla baklänges. Typ så här tillitsövningar. Jag har lärt mig lite att liksom kunna komma fram och prata med dem jag inte känner. Vi ser att det här kommer bidra till att jobba med integrationsfrågor, få människor att träffa varandra, inte vara rädda för varandra och rädda för varandras olikheter.